ner i gyttjan mot Värnamo. Alsanati får bollen lite bakom sig. Vill vända inåt, vill komma inåt för sin vänsterfot. Ja, han går utanför istället och får in den där bollen. Ett jätteläge för Sirius. Det kan bli någonting för Sirius. Ja, det kan bli farligt. Här är Kåström. Två AIK-spelare. Otieno vänder tillbaka. Otieno vänder in och avslutar. Modesto in med bollen. Var är Guidetti? Och här, nicken. Den är riktigt farlig. Och var tar bollen? Ingenting, menar Klitte. Ingenting. Får prata med Klitte. Modesto in med bollen. Nicken från Milosevic. Stenhård. Titta på armen på Mathisen. Ja, den är ju utanför kroppen. Är den i en onaturlig position? Hinner han göra någonting åt det? Och då blåser Klitte av den första halvleken. Det var det sista som hände. Höger för Modesto. Då är han så där högt upp som Brännström pratade om. Och här är det Fischer! Och vilken räddning utav Thunander som gör en parad! Som Fischer är i princip ensam med målvakt och inte lyckas sätta dit. Här ute Kåström. In i mitten Sylisufaj. Vid den bortre Alsanati. Kåström kliver in och avslutar. Här Widgren. Undan utav 10. Roche! Ja. Var är AIK-spelarna? Där finns läget! Och här! Bara ut till Modesto. Modesto, inte Björnström. Försöker snett in och bakåt. Och här då! Nej, det finns! Gör det här riktigt bra. Det kan bli ett Sirius-läge av det hela. August Ljungberg! Nu står för